och välkomna till en ny video och idag har jag tänkt att rita challenge med Linus, a.k.a. Lux. Och jag har tänkt att rita massor med grejer i paint.net. Och till vänster ser ni Linus som det står och till höger ser ni mig. Och ja, och som ni ser på skärmen så står det hej och välkomna till en ny video. Okej, det första jag har tänkt att göra. Innan det, jag vill säga en grej. Hur vi ritar så ritar vi på en ritplatta som är kopplad till skärmen. Så ni vet. Jag ska gå in söka mig på klockan. Ja. Vi har 1,5 minut på oss per bild. Okay, redo? Nep. Okej, okay, det första vi ska göra en yx i alla fall. Okej, okay, jag är redo nu. Okej. Okay. 3, 2, 1, kör! Man är lite nervös. Ja. det här... Det är svårt att rita på ritplatta tycker jag i alla fall. Tycker jag med. Speciellt när man inte har sin egna brush. Så kanske. Alltså, oj oj oj. Okej, 30 minuter har gått. 30 minuter? Mm. Nej, 30. Alltså min blir helt ful som stryk. Oh shit, oh shit, oh shit. Alltså... 10 minuter, eller 40 minuter kvar. Så man har rätt så mycket tid på sig. 40 sekunder. Ah. Det här kommer bli riktigt svårt. Tio sekunder har gått och 1 minut. Okej. Okay. 10 minuter. Slut. Okej. Okay. Ja, där blir din bättre. Eller ska vi göra så här? Ni i kommentarerna. Skriv. Få skriva vilken som vann hela, alltså hela allt, inte så här. Åh, Linus vann yxan och sådana grejer. Men alltså, vem som vann överallt om du förstår. Så, ja. Okej, okay, så vänta, det blir för stort för mig. Oj. Sorry. Bara bredda högst upp. Så, det första, eller det andra jag tänkte att bygga, eller bygga. Rita är en bil. En bil, okej. Okay. Ja, en bil. 3, 2, 1, kör. Och bara så nu vet vi inte professionella så. Nej, inte på något sätt. Vänta, jag är inte något av oss. Tänkte jag mig så här vanliga bilen. Oj, shit. Tror jag är en limo. Det var asvårt. Den kör fulla munkar. 40 sekunder har gått. Vad är det gud? Redan? Mm. Alltså min... This is not gonna go as well as I want. Tolv minuter, 12 sekunder har gått av 1 minut. Tjugotvå sekunder har gått. Trettio minuter, 30 sekunder har gått. Jag håller. Vad? Ja, har det gått? Åh gud, det måste jag sådär. Sådär, Så, oj. Så. Ja. Okej. Okay. Så ni får skriva i så, ja, vi säger inget nu men ja. Ni får se på slutet vem som vann. Ja. Eller, ja, ni inte slutet utan en annan video. Eller
Ja, för vi kommer att... Eller skriv bara kommentarerna vem som vinner. Ja. Okej, det vi ska rita nu är en stjärna. En stjärna, det här kommer vara asvårt. Ja. Eller gör man så här vanlig stjärna man gör på... Alltså en sån här stjärna bara. Ja, jag ser, jag råkar glömma, jag glömde bort att vi... Ja, är det då? Kör! Vi får bara, vi får inte använda så många, vad heter det, paintbrushs eller vad man säger. Man får ju använda, vad heter det, vänsterklick och vit och svart, visst är det så? Mm. Så, ja. Måste ingen annan speciell, vad heter det? Shit, min blir jättedålig. Oj. Just det. Oh my god. Oh my god. Varför? Det går allt annat än bra. Stopp! Vänta! Stopp! Ja, den där nere var bara en testgrej. Så egentligen det är den här. Okej, jag gjorde också några och jag vet faktiskt inte vad som är bäst. Ja, men... Alla får gilla så. Ja. Ja, då gör vi nästa. Ja. Det blir inte snett. Nästa är en stol. En stol, oh shit. Ja. Kan du sätta timer? Kör! Det här blir svårt. Det kommer bli väldigt svårt. Nej, det går inte. Alltså, this is hard. Hur ska vi göra det här? Nej, det var något jag kallade. Och det har gått 43 sekunder. Nej. Ryggstödet ändå, ja. It look, this looks like shit. Stopp! Nej. Ja, ni får skriva i kommentarerna. Åh, där var min, herregud. Alltså, jag känner att... Jag måste ha något mer komplicerat, typ en hund. Det är den där jag kan rita en hund. Nu ska jag rita ett hus. Okay. Så. Kör! Okej. Jag kan säga att jag är inte bra på att rita hus. Tror jag. Inte heller. Tror jag alltså. Man vet, jag kanske har en hem. Ska man göra 3D eller inte? Eller 3D-effekt eller vad man nu kallar det. Jag glömt min bildlärare vi som har gjort ett hus. Oj. Oops. Jag brukar kolla på ritplatsen istället för att kolla på själva... 45 minuter har gått. Minuter? Sekunder. Nej, vad ska jag vänta?
Oj. En minut har gått. Och... en minut och 10 sekunder har gått. Ja, som jag sagt, det är faktiskt det är ganska svårt att rita på en ritplatta. Vet inte varför. Man... också finns inga bra brushes här. Ja. Så. Och det första jag tänkte när jag skaffade den här ritplattan, då tänkte jag, det kan inte vara så svårt att rita på en ritplatta, men det var det. Alltså... Då sa jag... grejen var stopp... oh, shit, stopp. Ja. Grejen var att... att... när jag köpte den här, då tänkte jag också så här... det här kommer vara asvårt. Tänkte jag att det kommer vara ganska... men det var faktiskt enklare än jag trodde. Jag tyckte det var svårare än jag trodde. Det var svårare än jag trodde. Okej, nästa grej. Och det är den sista, för vi har inte så mycket tid på. Och ja, det är en lampa. Lampa, herregud. Inte en lampa. Kan vara vilken lampa som helst. Ja, då kör vi. 3, 2, 1, go! Ja, jag är typ klar, fast jag kan göra något annat. Ja, alltså om man är klar, då kan man ju... där. Men jag vill köra lite detaljer. Ja, men... en minut och 6 sekunder har gått. Det är svårt. Nej, shit. Nej, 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 nej. Stopp. Okej. Min bästa jävla. Jag vill flera lampor. Okej. Ja, tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Tack så jättemycket. Och glöm inte gilla videon om ni gillar den. Och prenumerera, ni behöver inte, men ni hjälper mig väldigt mycket. Och ha det så bra. Vi hörs i en annan video. Hej då. Och tack såklart. Ja, tack till Linus. Varsågod. Som har varit med i den här videon. Ja, hej då. Hej då.